dags för en ny DC-fest här inne i Kungliga Tennishallen och det är Sverige mot Chile den 6-7 mars. Skaffa biljett om ni inte har gjort det förresten. Har du skaffat biljett, Maria? Jag kommer att skaffa biljett. Jag kommer att vara på plats, jag lovar. Ja, jag vet. Vi ska ju träffa den nya DC-kaptenen Robin Söderling. Säg någonting om honom. Nej, men det ska bli så kul att höra hur han tänker om det här. Jag tror han kommer göra ett grymt jobb som DC-kapten. Jag tror det är helt rätt i tiden att ta in honom nu. Så det ska bli bara spännande. Det ska bli spännande att möta honom och höra hans tankar inför matchen och mycket, mycket annat. Häng med! Den 18 december offentliggjorde vi på tennis.se att Robin Söderling blir ny DC-kapten. Stort grattis! Tack så jättemycket! Hur känns det att vara tillbaka i svensk tennis? Det känns jätteroligt. Jag hade ingen tanke på det här egentligen när jag fick frågan. Först fick jag frågan av Christer om jag skulle kunna tänka mig att vara intresserad. Och då mitt spontana svar var ju bara ja, såklart. Liksom. Det var jag ju. Men sen så när jag funderade på det lite mer när tiden gick så här. Så bara, det var inte som, ibland tar man ju beslut och det känns jättebra direkt och man tycker att det känns kul. Och sen så när man funderar på det och börjar väga för- och nackdelar. Många gånger så, kanske inte ändå. Men det här var bara ju mer jag funderar på det, ju roligare det kändes. Mm. Så att det ska bli superkul. Hur kommer du använda tiden fram till matchen den 6 mars nu? Hur ser agendan ut? Det är ganska knappt om tid. Ja, det blir snabba ryck och det är en viktig match som kommer upp här. Men jag kommer lägga mesta tiden egentligen på att få lite mer koll på de här spelarna under Elias och Micke som jag inte riktigt har så bra koll på än. Elias och Micke känner jag ju utan och innan, jobbade med Elias ett år. Men lägga lite mer koll där, få lite en bättre överblick. Sen kommer jag även åka till USA faktiskt. Elias och Robert Lindstedt ska spela, eventuellt Micke också ska spela New York ATP-tävlingen och Delray ATP-tävlingen. Mm. Så kommer göra en sväng där också. Förhoppningsvis så, jag vet inte än, men eventuellt spela någon av chilenarna där också. Så då kan man slå många flugor i en smäll och få se allting där. Bra det. Maria, som vanligt. Ja. Gästen, din bild av Robin. Min bild av Robin. Först och främst fantastisk tennisspelare. Det är så synd att du behövde sluta så som du behövde. För jag tror att Robin var en av de här som på riktigt, det visade du också, du besegrade ju de bästa, men som på riktigt hade kunnat utmana den här topptrion eller toppkvartetten som har fått dominera så länge. Och alltså typ som Medvedev gör idag, den spelaren tror jag att Robin hade varit och var ju, men hade kunnat få vara mycket längre. Vi säger det i alla fall. Jag kunnat då jäklar. Jag är helt säker på det. För jag tror bara du hade blivit bättre och bättre. Särskilt nu som efter jag har lyssnat på dig när du hade den här föreläsningen som du har haft ihop med Magnus. Så hör jag så mycket som du gick igenom under din karriär. Som jag tror att ju längre du hade fått hålla på, desto bättre hade du mått, hoppas jag. Och desto bättre hade du presterat. Så det är så här, Men jag tänker att du kommer ta igen dig nu som en grym ledare och tränare. Hoppas det. Hur mycket tänker du på det då? Att min egen karriär? Inte så mycket faktiskt. Det är mycket lättare nu. Jag tror lite också, alltså, när jag har kommit upp i den åldern så att de flesta av de spelarna i min ålder har slutat nu. Mm. Och det känns lite enklare. Det var ganska jobbigt i början så här, när man såg alla de där spelarna jag mött hela tiden och de var framme. Jag minns någon gång när jag fortfarande försökte komma tillbaka. Jag låg hemma och såg någon US Open-final mellan Cilic och Nishikori. Ja. Och det var så här spelare som jag bara något år tidigare plus statistik på, aldrig förlorat. Och du vet, de spelade Grand Slam-final. Och då kände jag, då var det tungt liksom. Mm. Det har gått så lång tid nu och nu har jag släppt det på något sätt. Men det är klart att det är tråkigt ibland när man tänker på det. Men samtidigt tänker jag så här, ja, men det kunde hända, tänk om det hände när jag var 18. Ja, jag fick ändå många bra och jag försöker se det så. Men det är klart, det är tråkigt att det hände när jag kanske, som du säger Maria, spelade min bästa tennis. Mm. Men tänker du så här att det finns ändå någonting. Jag har ju en sanning om att går man igenom en del riktigt tuffa saker som du har gjort. Att man ändå har nytta av det sen, både i livet och nu när du ska jobba som ledare. Absolut. Att utveckla kanske andra sidor hos en som är viktiga. Ja, absolut. Jag känner jag har mognat väldigt mycket. Och det var väl lite kanske så här,
i början, jag tror jag mognade mentalt ganska sent, eller tog lite längre tid för mig, för jag vet så här, början av min karriär och de första åren när jag låg runt mellan 20 och 40 under många år, jag tror inte jag var så mycket bättre tennisspelare då jämfört när jag låg topp 5 i världen om man tittar på forehand, backhand, serve. Men däremot så fick jag lärde mig mycket saker, mognade mentalt, och därför tror jag att det var en stor anledning till att jag slog igenom bland de 5 bästa i världen. Du var rätt tjurskallig på den tiden. Jag kommer ihåg att jag bevakade rätt mycket i Båstad. Det var inte roligt att göra med. Var det så? Ja, jag tyckte det, men jag ska vara riktigt. Det kanske är fortfarande. Ja. Jo, det var jag. Det är absolut. Absolut. Både på gott och ont egentligen. Ja. Jag tror att på något sätt så där var jag egentligen från början. Ja, jag spelade. Ja, jag var verkligen det. Och det tog mig ganska långt. Jag ville alltid hela tiden bli bättre. Jag minns, jag hatade att förlora. Jag var väldigt fokuserad. Det är någonting som jag är stolt över egentligen om i min karriär och så, att jag har aldrig inte gjort mitt bästa i en match någonsin, var det än och vart för match. Och jag kan säga att det är inte många gånger jag inte har gett 100% på en träning heller under hela min karriär. Så jag var väldigt så, men absolut, jag var tjurskallig och jag kanske hade mått bra av och inte bara vara så mycket i min tennisbubbla, utan kanske också haft någonting utanför, något annat att fokusera på. För jag tror att det hade hjälpt liksom återhämtningen, och man hade fått det lättare att få tillbaka lusten och så. Tennis är ju jäkligt tufft fysiskt, det är mycket tävling, det är en tuff sport, men det man pratar om sällan är att det är jäkligt tufft mentalt också, just för att det finns inga riktiga break liksom. Vi har några veckor i december och sen är det dags igen, och det är både det positiva och det negativa med tennis, för att man är aldrig egentligen bättre än sitt senaste resultat. Man kan vinna en tävling fantastiskt, så åker du och spelar 2 dagar senare en ny tävling och förlorar i första eller andra omgången, ja, då är det bortglömt det du gjorde innan. Samtidigt så får man ju faktiskt en ny möjlighet hela tiden. Det minns jag också när man hade tunga perioder. Man förlorade 4 första omgångar i rad och sen helt plötsligt vann man en tävling. Ja, då hade man glömt de där 4. Så att det är både på gott och ont. Men rankingsystemet är uppbyggt så också. Du måste hela tiden försvara. Man är hela tiden lite jagad liksom. Vinner du en tävling här, du har poängen i 1 år. Sen måste du försvara hela tiden. Så att... Det där tycker jag är så intressant. För det sa du också då i er föreläsning. Att det hade varit nyttigt för dig att ha något vid sidan av. För jag upplever ibland att bilden av proffs, vilken idrott det än handlar om, om man har något vid sidan om, så anses man inte vara så seriös med det man håller på med. Nej. Det är en sån, i min värld, sån skev bild. För jag tror jättemånga skulle må bra av en annan stimulans. Vad menar du då, till exempel? Ja, till exempel, vissa tror jag skulle må jättebra av att plugga någonting vid sidan om, eller ha ett annat intresse, en annan passion, så man får den här mentala vilan och en utveckling också som människa. Men det är så lätt hänt också att man tror, i och med att det pratas mycket om det där och man måste vara 100% fokuserad hela tiden och man måste offra allt, och ja, till viss del måste man det, men jag tror att i alla fall blev det så för mig. Det var bara liksom, jag tog bort allting och det blev bara tennis, och var det bara, jag var redan 100% fokuserad, men jag försökte bli 110% fokuserad, och till slut så blir det lite, i alla fall blev det så för mig, det blir liksom tennis, för att vara i toppidrottare eller elitidrottare i vilken sport som helst, så måste du liksom, du måste offra mycket, du måste sätta din idrott som nummer 1, det är en stor del av ditt liv, men det är skillnad på att det är en stor del av ditt liv mot att det är hela ditt liv. Och för mig blev det lite så här, det blev hela min identitet, hela min, hur jag såg på mig själv avgjordes av hur jag presterade på tennisbanan. Det var liksom, jag tänkte, jag är värdelös om jag förlorar, och ja, men jag är bra person om jag vinner. Och det blir liksom, och tennis är alltså svart på vitt också. Du har till och med en ranking hur bra du är. Ja, det går inte att gömma dig någonstans. Nej, det är vinst eller förlust hela tiden. Så du får, varje vecka får du ett nytt kvitto på hur bra du är på tennis, var du ligger på rankingen. Och för mig blev det lite, ja, det blev som att det fanns svart på vitt på papper. Hur bra är du som person liksom? Mycket sitter ju i huvudet, högst upp i knoppen. Och jag tänker på det när man tittar på spelare. Ja, de har en fysio, de har en tränare med sig. Men mental coach, det är sällan man ser det kring toppspelarna. I alla fall i Sverige. Vem hade du att prata med? Hade du någon som du kunde vända dig till och ventilera dina tankar och funderingar? Ja, jag pratade mycket med Ali som var min fystränare. Som har ett bra perspektiv på saker och ting. Och har också själv varit med om mycket och haft tränat många idrottare som har gått igenom många saker. Men det var svårt också liksom, för att man måste ju vara mottaglig själv också. Man måste ju, alltså,
jag minns hur jag liksom, när jag själv, när jag var vid 23-24 års ålder, började förstå lite mer, då minns jag och tänkte så här, men fan, det här är ju det. Det här har ju faktiskt folk tjatat på mig om sedan jag var 10 år. Men det var liksom, då fastnade inte, för då förstod jag det inte själv. Så jag tror som en ledare är väldigt viktigt att man kan prata med olika individer på det sättet som de förstår. Mm. Jag kan säga samma sak till dig, Maria, samma sak till dig. Mm. Du förstår det, du förstår inte. Men utan, så är det ofta. Ja, man måste använda, försöka, hur ska jag förklara för den här personen så att han verkligen förstår. Mm. Och man märker att det verkligen funkar. Det är först då, tror jag, man gör de där förändringar som kanske krävs. Ja. Sen har jag tänkt på en annan sak när du kommer från världstoppen. Johan Hedsberg kom från en annan bakgrund, var väldigt framgångsrik som Davis Cup-kapten, så det spelar ingen roll om man har varit toppspelare eller inte. Man har olika egenskaper som ledare. Men jag tänker, dina krav, du kan ju inte ställa orimliga krav även om du har varit där själv, för nu tar du över ett lag där vi inte har den absoluta världseliten. Förstår frågan rätt här nu, vi har bra spelare, men det blir en utmaning. Ja, absolut. Och sen är det ju skillnad att träna en spelare och vara personlig coach åt någon. Eller nu är det ju faktiskt Davis Cup-sammanhang, då är det ändå ett lag. Det är 4 eller 5 individer, men de spelar ändå i ett lag. Mm. Där alla måste på något sätt försöka mer eller mindre komma överens och sträva mot samma mål. Även om det är individuella prestationer som tar dem till det målet i slutändan. Så att det är lite annorlunda, men... Alltså krav måste man ha. Det är ingen lekverksamhet. Det är liksom professionell idrott. Så krav måste man ha. Men det är svårt att sätta upp krav som att, det går inte att nu sätta upp krav, nu måste du vinna. Jag förväntar mig, kravet är att alla ska alltid ge 100% och göra det bästa. Och lite så försökte jag tänka under min karriär också. Det finns många saker som man själv inte kan påverka. Ibland kan faktiskt motståndaren spela ganska bra också. Mm. Det enda man kan påverka, det är att man verkligen ger 100% själv och gör så gott man kan. Liksom. Ibland funkar det, ibland funkar det inte. Du spelade i det svenska Davis Cup-laget under många år. Hur mycket lagspelare var du? Och vilken plats tog du, eller roll tog du i laget? Jag har nog aldrig varit jättemycket lagspelare. Jag gillade att spela Davis Cup just för att det var lag. Som tennisspelare, man spelar ju för sig själv hela tiden. Man reser runt själv, så jag gillade Davis Cup. Jag har många av mina kanske roligaste minnen från min karriär är just från Davis Cup. Och framförallt om någon anledning från bortamatcherna. Mm. Man blir liksom nästan som ett ännu mer lag. Vi har spelat i Vitryssland, vi har haft någon sjuk match i Argentina på bortaplan. Så här, och det är roliga minnen. Men... Kan vi inte stanna kvar vid den Argentina-matchen? Jo. Berätta lite vad det var. Det var ju en hysterisk. Ja, den var, vi mötte, vad kan det här vara, 2008? Eller nej, 2008? Var det nog, tror jag. Vi mötte Argentina på bortaplan. Först så kommer jag ihåg på träningsdagen innan, jag tyckte jag spelade så jäkla dåligt, och jag sa till Mats och Jocke, som Mats Villander och Jocke som var kaptener då, och jag sa nej, jag vill inte spela, jag kommer förlora, jag känner mig inte alls i bra form liksom. Det var någon annan får spela, men de nej du ska spela. Jag var nej, jag försökte allt här, jag vill inte spela, jag kommer inte göra bra resultat. Men sen dagen innan, och så började det kännas bra på träning, jag vann min första match enkelt. Sista dagen så ligger vi under, vi förlorade tyvärr dubben där på lördagen. Sista dagen ligger vi under med 2-1, jag möter Nalbandian. Det blev en jäkla match, tyvärr förlorade jag tror det blev så här 7-5 i femte, men det var så här 4-5 timmars match. Och publiken var helt galen, de bara kastade in flaskor och skrek, och de skrek mellan varje första och andra, så alltså helt galet var det. Och du vet så här, man hör de här spanska orden, de skriker både det ena och det andra åt en, och sen vet jag hur det var, framförallt var det på ena kortsidan längst ner, så var det värst, det skrek de och de spottade, och du vet, man fick inte gå för nära, för du vet, de höll på och vevade med händerna så här. Och som spelare, jag tittade aldrig upp på läktaren, man såg det här i ögonvrån. Men så vet jag ett tillfälle i femte, jag tror det var i början på femte, då satt jag i sidbyte och så tittade jag så där på dem, och jag tänkte, vad är det där för idiot? Och så jag, fan, är det Maradona, sa jag till Mats Villander då. Är det Maradona? Ja, han är här, har du inte sett det? Då var det Maradona som var, han var värst av alla, helt galen. Och sen så på presskonferensen efteråt, ja tyvärr förlorade jag, så jag var rätt sur och besviken, tyckte de flesta hade uppfört sig rätt dåligt liksom. Så fick jag frågan på presskonferensen, hur kändes det att spela inför Maradona?
Och då jag var så sur, så jag bara, vem då? Vem är det? Och de bara, han är ju gud där, du vet. Så de bara, vad, vet du inte vem Maradona är? Världens bästa fotbollsspelare. Jaha, jag trodde det var Pelé, sa jag då. Så det blev ju värsta rubriken. Han vet inte vem Maradona är, så det var rätt kul. Men då var, även om vi hade jäkligt kul där, så kommer jag ihåg när jag satt på planet, så kände jag, skönt att åka härifrån. Alltså. Mm. Men stämningen var helt sjuk. Det var nog roligt som hemmaspelare där. Mm. Tuffare som bortaspelare. Mm. Men det här du säger, bortamatcherna var speciella, men hemmamatcherna kan ju också vara speciella, och framförallt här i Kungliga Tennishallen. Mm. Minns du från Stockholm Open? Ja, visst. Ja, hemmamatcherna är ju fantastiska just med publikstödet och så. Och man vill kanske alltid lite mer, lite extra på hemmaplan. Men det jag menar med bortamatcherna var just att då var det liksom laget mot världen. Ja, vi kom ihop mer på ett annat sätt. Men hemmamatcherna är ju fantastiska också. Och det är det som nu kanske det kommer försvinna lite med nya systemet i Davis Cup. Nu finns det ju kvalmatcherna och så. Men att man tar bort det här som var så fantastiskt, eller är så fantastiskt med Davis Cup. Just de här hemma-bortamatcherna. Mm. Vad tycker du om det, Maja? Ja, men blandat. Jag förstod att det måste till en förändring i Davis Cup, för ja, man fick inte toppspelarna att spela, då måste man göra någonting. Sen har ju förändringen nu, typ, nu är det en kopia, ATP Cup och Davis Cup är ju två lagtävlingar som går inom två månader. Mm. Och plus att vi har Laver Cup som är väldigt omtyckt av stjärnorna, och har tre sådana evenemang där man ska representera någon annan än sig själv inom 3-4 månader eller vad det är. Det kommer ju inte funka. Så ja, det ska bli spännande att spola fram bandet 3-4 år och se vilken av de här som kommer slå högst. Mm. Jag själv älskar ju lagsammanhang, och ja, Fed Cup och Davis Cup är ju det häftiga som finns, tycker jag. Men jag önskar att de hade kunnat samarbeta kring det här. Mm. Att ATP, WTA, ITF kunde samarbeta så att man har ett VM, ett lag-VM i tennis, och kanske vartannat år. Mm. Så att det liksom inte, för toppspelarna, de har såna späckade kalendrar liksom, att få dem att representera 3 gånger per år. Mm. Ja. Det blir utmanande. Ja, men lite så kände jag också. Man har ju märkt sista åren att intresset har dalat, och som du säger, det har varit svårare och svårare att få toppspelarna, och det är liksom Davis Cup-finalen går i december, och sen så är det första omgången i februari. Ja, november. Och sen så är det första omgången i februari, och det är liksom de som inte är riktigt supertennisintresserade, de vet knappt vem som vann förra året. Och så var det lite så, alla vill vinna Davis Cup, men när toppspelarna hade gjort det en gång, då var det inte lika intressant att spela längre. Då hade de sin pokal hemma. Men däremot så blev det ju väldigt drastiska förändringar nu. Ja. Jag var också inne på, varför spela vartannat år? Ja. Liksom, eller kanske till och med var fjärde år, jag vet inte. Någonting, just för att öka intresset. Ja. Sen var det tur att Spanien var i final nu i Madrid. Ja. Så det blev ju bra, men jag undrar hur det hade sett ut om två andra länder hade spelat. Mm. Det är det, så det blir spännande att se om några år. Det får vi se i år nu när Sverige är i final, får vi se hur intresset blir. Exakt. Och vi får ju uppleva både hemmamatch och förhoppningsvis ett slutspel. Precis. Alltså, så tänker jag i alla fall. Så du tar ju över ett läge där Johan Hedsberg har krattat manegen lite grann och bäddat för en match ifrån det här slutspelet. Det tackar jag för. Det tackar du för. Och hur mycket vägde det in i beslutet? Precis i den. Nej, inte så mycket. Jag hade tagit det jobbet ändå, vare sig vi hade varit i den här situationen vi är i nu eller om jag hade varit i en lägre division. Men det är klart att det är jätteroligt. Och jag kommer ihåg, jag fick någon fråga, känns det nervöst nu att du liksom Hedsberg presterade så bra? Men jag tycker det är helt fantastiskt att komma in i en sån här match. Och Johan har ju gjort det jäkligt bra, eller Johan, spelarna har väl gjort kanske det mesta jobbet, men under Johans tid så har ju, vad är det, 7 vinster, var bara en förlust tror jag på alla matcher. Det är riktigt bra gjort. Och nu står vi här inför en väldigt viktig match som är viktig både för svensk tennis men också för spelarna. Liksom. Ja, vi nämnde ju Chile. Vad är din bild av den tennisnationen? Alltså, om man tittar bakåt, det är en stor tennisnation som har fantastiskt många bra spelare. Rios kanske den bästa världsetta, tidigare världsetta. Även González och Massou som nu båda två är involverade i Davis Cup-laget faktiskt. När jag tittar lite på lottningen, så här, vilka vi kunde ha fått, så var det ju, ja, det är klart, Chile är en tuff match, men det fanns några lottningar som i alla fall på pappret var betydligt tuffare. Det fanns några som igen på pappret kanske har varit lite lättare, men jag tror i och med att vi har hemmaplan här, så att jag känner att vi är nog favoriter
Inte mycket, men jag tror att vi är favoriter. Jag tror att vi kommer vinna den här matchen. Mm, det känns det bra. Ja, det känns bra. Men såklart, det är en tuff match. De har två bra singelspelare framförallt. Och de är ganska lika svenska laget på det sättet. Deras stommen i deras lag är Garin och Jari. Vi har Elias och Micke. Liksom. De är de två bästa spelarna, lite samma där. Och de har faktiskt många gånger spelat dubbel tillsammans också. De har någon dubbelspelare som ligger runt 130 i världen som är en okej challenger-spelare. Sen har de en yngre kille som ligger runt 200. Sådär. Men stommen som sagt är Jari och Garin. Ja, det påminner lite om er samma av laget. Ja. Jag ska säga att biljetterna har släppts på Tixter, så in på tennis.se och skaffa en biljett redan idag. Det är faktiskt ganska stort tryck redan. Det har vi märkt på kansliet och kontor att det är många som frågar om matchen. Större intresse än inte någonsin, men på flera år kanske. Det bor ju många chilenare, eller med rötterna i Chile, i Stockholm. Ja, det brukar ju bli grym stämning när någon chilenare. Jag kommer ihåg från Stockholm Open några år. Jag kommer ihåg någon match framförallt. Tror Enqvist mötte Rios. Mm. Det var ju bara chilenska flaggor överallt och sånt jäkla liv. Så att, det vill vi ha, men vi vill ha gult på läktaren. Exakt. Och bra tryck. Men jag måste fråga dig, när du tar en sån här roll, liksom, vad tänker du, vad kommer vara din ledarstil? Eller hur tänker du kring ditt ledarskap runt Davis Cup-laget? Ja, men jag tänker att jag är nog inte någon som står och skriker och pekar med hela handen. Jag kommer säga vad jag tror på och tror vad man måste göra, men jag tror någonstans det måste komma från individen själv också liksom. Och sen är ju alla olika, som jag sa innan, jag tror det är väldigt viktigt att en bra ledare är bra på att kommunicera med olika individer på ett sätt så de förstår. Men framförallt så kommer jag kräva liksom att det är 100% när man är, vare sig det är träning eller match, det är alltid 100%. Och är man här, då förväntar jag sig att man ger allt för att representera landet. Och det har jag aldrig haft några problem med heller. Många av spelarna, både Elias och Micke, har gjort det bra i Davis Cup, men även så här Mackan, Carl Friberg, Mrida, liksom, de har höjt sig när det har blivit Davis Cup och faktiskt gjort kanske några av sina absolut bästa matcher i karriären egentligen just när det har varit Davis Cup. Nu nämnde du några spelare där. Det är många som sitter och tittar och är nyfikna på hur dina tankar går kring laguttagningen. Vi är ju inte riktigt där. Nej. När du ska ta beslut. Men hur många spelare handlar det om som för tillfället som du har koll på? Som jag har koll på? Men det är nog i alla fall en 7, 8, 9 stycken. Ja. Tror jag. Och det var intressant. Hedsberg, jag hörde, han hade använt 15 olika spelare faktiskt. Man säger att vi har ett så här smalt lag. Vi har en topp med Elias och Micke, visst. Men intressant ändå. 15 olika spelare på 8 matcher. Så att det är många andra som har avgjort i 50 avgörande match. Absolut. Så att det finns ett antal spelare som jag tycker är ganska jämna där, och just under Elias och Micke, som jag sa, det är Mrida, Friberg, Mackan, Eriksson. Vi har faktiskt Lindell också, som jag snackar lite med. Han har inte spelat på hardcourt på hur länge som helst. Men nu är han faktiskt i USA och spelar lite tävlingar på hardcourt. Och jag snackade lite med han igår och han sa att jag ska börja satsa på hardcourt igen. Flottare, det känns bra. Det är ja, det är kul. Det är bra. Mm, bra lagspelare. Ja. Han var viktig också i några av våra matcher. Absolut. Under Fiddes ledning där, va? Ja, Johans också. Och Johans också. Mm. Sen tycker jag också det är viktigt, så här, även om det är, nu fokuserar på matchen här och nu, liksom, så tror jag ändå, jag ser det här ganska långsiktigt. Jag tror det är viktigt att man låter de här lite bästa juniorerna också få vara med lite, träna lite, känna på atmosfären. Jag vet själv, första gången jag var 17 tror jag var med, fick åka med en bortamatch och var med och träna med laget i England. Mm. Med Thomas Johansson och Enqvist och Bjössa, alla de här, och det var jäkligt bra för mig. Dels liksom var en fantastisk vecka, fick träna i ett högt tempo med alla de här, men komma in lite i laget också, lära känna spelarna och liksom få en relation med dem, med Kalle Hagerskog som var kapten då, och sen gjorde att det blev lite lättare nästa gång jag fick vara med. Och lite större utrymme nu när man har 5 spelare med kanske också i truppen att kunna viga en plats. Så är det absolut, och det gör ju också, det blir lättare att kanske ta med någon renodlad dubbelspelare också. Och sen så absolut ta med de yngre. Jag tänker först kanske, jag känner inte att vi har några juniorer liksom som än är redo spelmässigt att vara med i laget, men det är som en sån här vecka som vi kommer ha en träningsvecka innan matchen här i Chile, perfekt för några av de bästa juniorerna att vara med och träna liksom. Vi måste komma in på Australian Open när vi sitter här. Det är ju matcher trots allt, trots bränderna och röken som det har inneburit. Hur ser ni på det? Borde man spela den turneringen efter allt som har hänt? Vad säger du?
Svår fråga. Jag pratade med en kompis här som hade varit där igår. Han hade varit i Sydney och han sa att det märktes knappt av någonting. Mm. Men det har ju varit jäkla bilder man har sett. Det har någonstans att var det 500 miljoner djur. Mm. Vet jag inte om man räknar små insekter som djur heller. Men nu, vilket som, det har varit otroliga katastrofer. Liksom. Mm. Det är en riktig tragedi. Vad säger du, Maria? Nej, men jag tror att det ska otroligt mycket till innan man ställer in ett sånt här evenemang. Men samtidigt så måste man ju ta hänsyn till om luftkvaliteten är för dålig. Mm. Så blir det farligt. Så jag tror att det... Ja, men precis. Mm. Så jag tror att man kommer ta det lite dag för dag. Men att man kör på som att man ska spela fullt ut. Mm. Det tror inte det är så. Sen är det fruktansvärt det som händer. Ska vi ha lite fokus på svenskarna där? Jag tror Johanna kanske spelar just nu, eller hur är status? Mm. Du har bäst koll kanske? Ja, men hon möter Radwanska och tiden i Australien blev helt vilse. Ja, men det. Det är när som helst och Elias också spelar ju kval. Mm. Jag tittar i morse, verkar regna det nu. Det är bra för bränderna kanske. Ja, det är så att det var trodde... ett rejält ösregn. Ja, det har varit det, va? Ja, så när jag kollade i morse då hade inte Elias kommit in än. Nej, precis. Så jag vet i alla fall inte hur det har gått om de har kommit igång. Mm. Men jag tycker både Johanna och Elias har jättebra chanser att avancera i kvalet. Elias har ju spelat jättebra, du har ju jättekoll på honom. Och Johanna har ju spelet i sig. Man har ju tyvärr... Det har låst sig lite singelmässigt, vilket är jättesynd, men jag ser fortfarande att de har jättekapacitet alltså, att kunna ta sig in i australiska även om det är tufft. Men sen ska det bli spännande att följa Rebecca och Mikael som ju verkar vara i väldigt bra form, även om Rebecca hade en liten låsning i ryggen nu innan. Men om det är okej så blir ju lottningen jätteintressant. Lottas imorgon, tror jag, torsdag. Lite beroende på när ni tittar på det här. Ja, precis. Och när vi visar. Ja, precis. Eller lyssnar. Och vi har dubbelspelare. Mm. Med Robban och Cornelia. Ja, precis. Hur mycket kommer du titta? Jag kommer titta... Det är svårt för mig att sitta uppe på nätterna, tyvärr. Man blir så trött när man ska ta barnen till skola och dagis då. Det är lite dåliga tider. Men jo, men jag gillar att titta Australian Open. Framförallt på månaderna så där, när jag kan sätta på sista kvällsmatcherna där. Det är jäkligt kul. Och den var kanske... Även om jag aldrig spelade... Tyckte aldrig att spela riktigt bra där, så var det ändå en tävling jag gillade. Mm. Om man tar bort hur jag presterade så är det kanske den bästa Grand Slammen av de som finns. För spelarna och så i alla fall. Jag tror för publiken också. Mm. Jag gillar Australien som land. Ja, nej, men den är ju fantastisk. Jag kommer titta en del. Du kommer titta en del. Maria kommer vända på det. Jag kommer kommentera väldigt mycket, vilket jag verkligen ser fram emot. Ska inte försöka ringa dig på dagtid. Ligger du så? Er största upplevelse från Australian Open, både på bana och utanför. Vilken är det? Ja, gud, jag är så dålig på att komma ihåg sådana saker, men det som dyker upp, och jag kan säga fel nu för jag kommer inte riktigt ihåg mina egna grejer så som du gör, men jag tror att jag mötte Monica Seles där vid något tillfälle och jag förlorade mot henne, men det har varit en häftig upplevelse att möta de där riktigt stora spelarna. Sen har jag en annan upplevelse från just det området, och inför Australian Open så spelade vi Fed Cup där någon gång och gick ju faktiskt till kvartsfinal då med det svenska laget, slog USA till exempel. Så när jag tänker på arenan i Melbourne, då dyker Fed Cup upp mycket. Ja, det var där ni spelade det. Ja, då spelade vi lite i det, ungefär i det formatet som Davis Cup är nu. Att det var som ett slutspel liksom. Mm. Och det funkade jättebra där. Mm. Ja, jag har ju inte så, som sagt, jag har en fjärde omgång i Melbourne som bäst, men aldrig riktigt fått till det och spelat bra. Men det minnet som dyker upp är, var väl om det var första gången jag spelade där när jag var 18 eller 19, då slog jag Kittler i första omgången. Han var väl andra eller tredje sidan. Han var till final där året innan. Då vände jag 0-2 i set och vann i 5 set där. Det var en jäkla upplevelse. Sen spela på Centern där, en fantastisk arena. Jag kommer ihåg alltid, men jag hade alltid svårt. De har ju så här tak liksom som går in. Det var mycket skuggor och en svårspelad. Jag hade aldrig, just i Melbourne har jag aldrig riktigt känt att jag har spelat så där speciellt bra. Sen är ju den omställningen är ju brutal att komma här dit. Man måste vara enormt väl förberedd. Ja, början på säsongen och man vet inte riktigt kanske var man
stor. Nej, och sen är det, jag tycker Melbourne är så, alltså väderförhållandena är svåra, för de svänger så mycket. Det kan vara 45 grader en dag och sen så nästa dag så kan det vara blåsa otroligt mycket och sen är det 15 grader. Det är bara, man fick aldrig någon rytm. Ofta blir det så här, man hittar, ja men det här är väderförhållandena, och så hittar och spelar in det där, men det växlar hela tiden. Vad puttar ni i Melbourne då på rankinglistan över favoritställen i tennisvärlden? Nej, men jag håller med Robin att jag tycker nästan att det var den finaste, trevligaste Grand Slammen. Och det var härligt som svensk att vara där under januari. Sen så har de andra Grand Slam-turneringarna, de är så olika, de har alla sin karaktär liksom. Men det var den trevligaste. Robin, vi är snart klara, du ska få några snabbfrågor också. Men först, du bor i Djursholm. Ja. Hur ser ditt liv ut i övrigt utanför tennis? Det var en snabb fråga. Ja, ja, det var en långa fråga. Ja, det är... Nu lägger jag en hel del på det här. Och sen så jobbar jag ganska mycket med mitt eget företag, RS Tennis. Reser en del med det, så att det blir mycket tennis. Mina barn spelar tennis, så det blir många så här, hämtar dem i skolan, skjutsar dem till tennisen, så att det blir mycket tennis ändå. Man, vare sig man vill eller inte, så kommer man inte ifrån det. Har väl du märkt kanske? Ja, du kommenterar tennis, du jobbar med... Ja. Nej, det blir så. Och jag tycker det är kul. Det är liksom när jag funderar på det. Ja, men jag spelar tennis i princip varje dag sedan jag var 4 år, så det är så stor del av mitt liv. Man vill, även om jag inte spelar längre, så man kommer inte ifrån det. Och jag vill inte komma ifrån det heller. Men nej, och det man märker är ju att det finns så många roller inom det. Exakt, här, ja. Så det, ibland är det mycket mindre forehand och backhand, men ibland vill man tillbaka till just forehand och backhand också. Så det finns alltid med. Hur mycket spelar du med dina barn? Jag spelar 1-2 gånger i veckan ungefär. Min dotter spelar mest, hon är 7, min son är 4, han spelar 1-2 gånger i veckan. Sådär. Men min dotter spelar ganska mycket, hon tycker det är kul. Ja. Hon gillar bollar. Hon är bollintresserad. Ah, okay. Hon är på med basket och fotboll och såna grejer också. Skönt att inte behöva pusha för mycket, så, utan att det kommer av sig själv. Ja, alltså jag känner jag pushar lite, men jag pushar mer att hon ska hålla på med idrott. För mig spelar det inte så stor roll om det är tennis eller, men jag märker så här, det, bara från när jag var liten, då fanns det inte på samma sätt iPads och obegränsat utbud med, på Netflix med barnprogram och datorer och grejer, utan då var det jag gjorde, om inte jag spelade tennis, om jag då spelade jag fotboll i trädgården eller innebandy på garageuppfarten, du vet så här. Nu är det en jäkla konkurrens från de här skärmarna. Verkligen. Så att det är viktigt att man rör på sig, och då, sen om hon vill spela, om mina barn vill spela tennis eller hålla på någon annan sport, det spelar inte så stor roll. Man måste tidigt få in det där att rörelse är viktigt liksom. Alla behöver inte bli elitidrottare. Så är det ju, och då fick jag liksom tips till en snabb fråga till som jag puttar in här utifrån vad du sa nu. Vi kör lite snabbfrågor med dig, Robin. Och snabbfrågor betyder ju att bli snabba frågor och snabba svar. Vad hade du blivit om inte du hade varit tennisspelare? Eftersom du höll på med... Men det roliga är att jag kommer ihåg så här från när man var liten och de vuxna frågade vad ska du bli nu, bli stora? Då, jag svarade alltid tennisspelare. Då visste man kanske inte vad det innebar riktigt, men det var alltid så här, jag skulle bli tennisspelare. Jag vet att någon period så drömde jag om att bli polis också, men... Nej, det var alltid tennisspelare. Men svaret då, blir polis då? Ja, det får, ja, kanske då. Nu vet jag inte om det har blivit så, men ja. Vad anser du då? Vem tränar hårdast, en hockeyspelare eller en tennisspelare? Jag är ganska dåligt insatt i hur hockeyspelare tränar, men jag tror att det är få sporter som tränar så pass hårt som tennisspelare ändå gör generellt. Dels det att man lägger mycket tid. Det finns vissa sporter, okay, om du är maratonlöpare eller triatlet, de lägger otroligt många timmar, men det är mycket mer lågintensiv träning. I tennisen har du både det här ganska mycket tid och ganska högintensiv träning. Så på det sättet på det sättet tror jag att tennisspelare tränar jäkligt mycket i alla fall. Vad gillar du bäst, Båstad eller Wimbledon? Båstad. Tibro eller Djursholm? Många Tibro. Alltså jag gillar ju båda. Alltså Tibro kommer ju alltid ligga mig otroligt varmt om hjärtat. Det är där jag är uppvuxen. Nu bor jag i Djursholm, så att jag skulle ha svårt kanske nu att flytta tillbaka till Tibro, men måste jag välja? Nej. Jag säger Tibro då. Bra. Vem, en faktafråga här då. Ja. Vem har spelat flest DC-matcher av Uffe Schmidt och Jonas Björkman?
alltså DC-match eller som har spelat själv? Jag har ju spelat både singel och dubbel många gånger. Eller jag tänker på landskamper liksom. Thais. Ja, jag tror nog Björkman har spelat flest. Uffe Schmidt, men ja. Björkman har spelat under flest år. Han har okay. rekordet till och med. Sista frågan som bara du kan svara på. Vem är den bästa spelaren genom tiden? Tennisspelaren. Det är svårt att, det är svårt att jämföra olika generationer. För mig var det alltid, jag har ju mött de här. Alltså, det som är helt otroligt är ju kanske att tre av de bästa spelarna genom tiderna spelar samtidigt på här sidan. Mm. Federer, Nadal, Djokovic. Alltså, den här generationen skapar sådana rekord. Vi kommer aldrig liksom få se det igen, tror jag. Den som var svårast för mig att möta av alla dem var Federer. Mot både Nadal och Djokovic kunde jag ändå känna så här, även om man förlorade mot dem så kunde man ändå känna att ja, det var en rätt bra match, jag spelade rätt bra, han var lite bättre idag. Federer var väldigt sällan av alla gånger jag mötte honom som jag kände att jag spelade bra. Han fick mig att spela dåligt, fick mig obekväm där. Men jag tror att när de alla avslutade sina karriärer så tror jag att Djokovic kommer vara den som har vunnit flest Grand Slam. Och det är det man måste... Jag vet inte, det finns ju så många olika parametrar liksom. Man ska tänka på att Federer hade ju faktiskt ett antal år där han vann många av sina Grand Slam innan egentligen Djokovic och Nadal hade slagit igenom. Mm. Han hade lite försprång där. Ja. Okej, bara ett par frågor på slutet här. Svensk klubbtennis som du är fostrad i, vad betyder det för tennisen i det här landet? För jag tror att det betyder jättemycket. Det är ju liksom så strukturen, det är ju så. Det är gräsrötterna och det är så liksom tennisen är uppbyggd i Sverige och alltid varit. För mig så betyder det otroligt mycket. Jag kommer från en liten klubb, Tibro. Vi hade bara, när jag växte upp så hade vi bara en bana, nu finns det två. Mm. Men det var ändå aldrig svårt att få tider och jag vet, jag spelade otroligt mycket tennis. Däremot så hade jag inte så jättemycket timmar med tränare på banan. Nej. Utan jag spelade, visst hade jag det liksom några gånger i veckan, men det var mycket spontant tennis. Jag spelade med kompisar i min ålder, jag spelade med pensionärer. Jag vet, det var någon som sa någon gång att men det var såna här kontraktstider liksom, och det var många som sa, men det spelade ingen roll om min partner avbokade, för man missade, man kunde åka ner och den där killen där, den där nioåriga killen, han sitter ändå där på bänken och är redo att hoppa in liksom. Så jag spelade med alla. Jag hängde mycket i tennishallen och spelade väldigt mycket tennis. Och för ni som inte vet, Robin har gått samma väg som många andra. Man börjar en liten klubb och kanske går till en större. Du flyttade till Göteborg. Ja, egentligen sen så. Jag spelade i Tibro upp till jag var kanske 11-12 någonting. Och sen så var det väl liksom, sen fanns inte riktigt sparringen där. Sen var jag bäst i klubben. Och då fick jag faktiskt förmånen att börja träna med tennisgymnasiet i Lidköping. Så var det. Som bara är 40 minuter bort. Så där var jag i några år också. Innan det blev Göteborg. Innan det blev Göteborg. Precis, så. Maria, ja? Slutordet brukar du vilja ha? Nej, du brukar få det. Har du en sista fråga till Robin? Jag känner att vi är över gräns, vi är inne på övertid. Ja, nej, men jag tänker så, jag hoppas att du kommer vara involverad i mer än Davis Cup. Kan du se dig själv som att du tar ett större ansvar i svensk tennis? Ja, absolut. Alltså, jag märker ju lite nu när man som Davis Cup, när man som Davis Cup-kapten, man blir ju lite små involverad i lite andra bitar, för det är mycket som är länkade och hänger ihop så här. Absolut, jag gillar ju svensk tennis. Jag vill att det ska gå bra för svensk tennis, och jag tänkte på det innan som någonting man kanske inte uppskattade på när jag själv var junior. Då fick man åka på så mycket, du vet, det var lag-EM och tävlingar, och det var kanske ännu mer än vad det är nu. Fick jättemycket av förbundet, så de har givit mig väldigt mycket. Det skulle inte finnas någon möjlighet för mina föräldrar att betala alla de här 10-12 resorna om året ut när jag var 13, 14, 15 år. Så jag har fått väldigt mycket som betytt otroligt mycket för mig, så att det är klart att kan man på något sätt vara med och hjälpa till och ge tillbaka lite, så gör jag gärna det. Det är de bästa slutorden i kampen. Verkligen. Stort tack. Tack, det var kul att vara med. Till. Tack Maria. Tack Maria. Och tack för att ni tittade och lyssnade.